Den bankar och slår i väggarna. Ja, jag var under sängen. Jag tyckte jag dunkade i bak i ryggen på mig då. Det var så jobbigt, det kändes i kroppen. Och då kom han efter mig. Ja, vi bor i Säffle och vi har bott här 13 år. Ja. När började det hända saker i den här lägenheten? Det är väl ett år sedan det, 1,5 år sedan det. Ja. Den som är nu här, den bankar och slår i väggarna. Och han har ju gjort hål i väggen. Både i hallen och sovrummet. Skakar och flyttar sängen. Ja. Även när vi är i den. Alltså när ni ligger i sängen, att ni känner att det är någon som drar i sängen? Ja, jo. Fast ni ligger i den här, en tung säng? Ja. Jag skrapade på golvet. Jag var under sängen. Jag tyckte jag nu liksom något skrapa. Liksom. Sådär putsa liksom. Flytta matbordet till exempel också. Ja. Och välter stolarna. Ja. Köksstolarna. Kastar saker. Till exempel en teskedslängd. Ja, jag tänker det är så pass mycket att ni till och med skriver ner en lista så att man ihåg allt som har hänt. Ja. Det är ganska intressant för det är ju inte ett fenomen och det är ganska mycket som har hänt. Ja. Öppna spegeln i badrummet, spegelskåpet. Ena skåpet liksom, en glasspegel. Och när han dunkar då slocknar internet. Ja. När vi håller på med den. Det har det gjort. Det gjorde det i 2-3 dagar efter varandra. Ja. Och så den där parafinlampan skakade, den höll jag i till exempel och den kände riktigt hur den skakade. Då var det läskigt tyckte jag. Ja. Då tycker jag var nära. Och slår på tvn på natten. Skakar på, skrapar på golvet, gör det jag sagt. Har ni någon aning om vem det här kan vara? Jag tycker det stämmer på din bror, men för han har ju haft det jobbigt liksom, som hade sagt till henne då. Att han har jämt haft det jobbigt. Kan du berätta lite om din bror? Och han dricker mycket, han är ju så gott som alkoholist. Ja. Så det är väl problemen, därför har vi inte så mycket kontakt, för han är inte... Bråkig var han då. Ja, han är väldigt bråkig när han dricker och så. Ja. Ja, men det blir spännande så att vi kommer ju utreda här och se vad vi får fram och så kommer vi ta hit ett medium som inte känner till någonting om lägenheten eller de här fenomenen. Så får vi se vad hon får fram sen senare ikväll. Ja, det är spännande. Då är vi inne i det här bostadshuset här i Säffle. Och alltså, det är en otrolig historia det som de säger händer här. Alltså det här är det galnaste vi har varit med om. Det här är en sån fysisk aktivitet så det finns till och med bevis på väggar här och vi kommer titta på det här. Men det här är
galet. Ja, det är ju inte den största location vi har varit på, men det är ju så här det är. Man vet aldrig vad det händer. Det behöver inte vara det stora slottet från 1200-talet. Det kan ju vara precis som här. Det är ganska litet. Det är ju som ett, det är inte flera, bara 2-3 rum. Precis. Och inte alls speciellt stort. Men fenomenen som händer, det är ju de som är så jäkla häftiga som sticker ut. Otroliga. Men vad säger du, ska vi kicka igång redan nu då? Jag tycker ju så här, vi fyller upp rummen med olika instrument och så vi hör ju dem. Vi är så nära alltihop. Det här är ju som en stor etta, vill jag på säga, men det är väldigt kompakt och vi kommer ju höra. Och vi vet vad hotspotsen är. Vi kommer fokusera på hotspotsen väldigt, väldigt mycket och se om vi kan få de här fenomenen att ske. Mm. Och här inne är det den mest otroliga grejen som har skett. Alltså en säng som förflyttas när 2 personer ligger i den, glider, ligger och skakar. Och så hål i väggarna. Mm. Men det som jag tycker kommer bli ganska unikt här också. Det är när vi kommer ta hit ett medium. Och det mediumet ska vi då försöka få bort det eller få fram vad det är som rör sig här. Men vi ska först kolla på vad vi kan få fram vad det här är. Dels dokumentera kanske det som de säger händer här. Sen kör på med kommunikation. Och vi kommer ju ha men så mycket vi kan info om platsen när vi är färdiga här. Vi ska också testa teorin nu att nu är vi själva här inne. Sen kommer vi kalla tillbaka de som bor här, det här paret, lite äldre par som bor. Och se om det händer mer saker. Nu var det något ljud bakom kameramannen precis. Som knäppte. Jag vet inte om du hörde det, Viktor, men det var som att det small till det. Och nu säger ju Tony Viktor också. Det är en kille som heter Viktor som är nu här och filmar. Vi har fortfarande Lenny, han sitter i bussen, han hör oss här. Vi har all övervakning med ljudet. Så kommer det ett namn eller något så kan också Lenny sitta och söka på det här. Jag kan tänka mig att om den här energin rör sig så det räcker tror jag om vi ställer bara PMB rakt upp här. Rakt upp. Jag startar upp den och så skjuter den rakt upp i taket bara. Så får vi se. Det är fortfarande ljud där ute. Ja, det är som att det knäpper. Det är inget ljud som jag har hört innan utan det är något som att det knäpper. Det låter som att knäpper. någonting vandrar omkring där ute. Så den här energin som kan göra de här ljuden i väggarna och alltihop. Kan du gå och sätta handen på den där speldosan där? Kom ett obehag när du sa det där. Som en rysning, för att det kom från väggen här och framåt som att det bara drog. Och som sagt, det här känns som ett vanligt sovrum. Men nu hände, när du sa det där Niklas, det var jävligt skumt. För det var som att då hände någonting. Jag röst till också när jag sa det. Så om du är här med oss nu och du förstår vad vi säger. Så kan du banka i väggen. Alltså kolla här. När du pratar, jag vet inte vad det är du triggar igång. För någonting är det, alltså. Det känns som att du vet om att vi är här. Och vi ser ju vad du kan göra. Du kan flytta saker, du kan banka i väggarna. Och det här är din chans att kommunicera med oss och säga vad du vill. För den här familjen som är här vill ju veta vem det är som är här och vad du vill. Och nu kan du kommunicera med oss. Så om du är i det här rummet tillsammans nu. Skulle du kunna gå förbi den här lilla svarta nu som ligger på bänken. Bara röra handen ovanför eller bara svep förbi så kommer vi märka att du är här tillsammans med oss. Du har ju gjort hål i väggarna. Kan du göra ett nytt hål i väggen här för oss? Kan du flytta på den där sängen? Just det här, vi lämnar det här nu. Vi får ju ett obehag när man approachar det. Det är ganska schysst. Alltså, att vi till och med känner av det. Att man ryser till när man säger orden. Om du är här. Det här är ju enda rummet vi har PMB i. Så vi börjar spela så vet vi att det är härifrån. Ja. Så det är ganska enkelt att känna igen. Men vi provar den så här. Och sen efter det så kommer vi testa att lägga den mot väggen tänkte jag också. Det var någonting här som du vet. Men golvet låter ju inte ens. Ja, där knakar det lite grann. Det var något sånt där ljud du gör. Vi kommer lägga ut våran Paranormal Movement Alert, alltså PMA. Här kan vi sätta på larm och bara att den indikerar att det rör sig. Så vi lägger den på bordet. Vi tar inte larmet tänkte jag, utan vi tar ifall någonting flyttar sig. För här pratar de om att stolar ramlar, bord flyttas, allting vibrerar. Lampan där de har fått hålla i. Och det känns som att det är någon som skakar den. Det här blir perfekt. Och så PRSen bredvid. Vi kan väl bara testa bara när vi står här. Likväl som i det sovrummet här. Om vi har någon som kan flytta på det här bordet eller flytta på stolarna som de har berättat om. Skulle du kunna göra det för oss nu när vi står här? Ta vår energi och så gör du någonting.
Du har igång någon kommunikation där. Ska du testa? Ska jag prova det? Jag har igång avläsaren bara. Avläsaren slänger ut massa ord så vi får tolka om de kommer på engelska. Ska vi se om vi säger något. Prova att gå runt. Jag ska försöka gå utan att jag stör enheten, för den är lite känsliga. De här stolarna här som du har flyttat på och knuffat ner på golvet till och med. Skulle du kunna få dem att flytta lite grann på sig bara när vi står här? Jag har en sak i handen som du kan komma fram och prata guy för pojke eller man. Okej. Den mannen som är här, om jag talar till dig direkt nu. Kan du säga ditt namn till oss? Vi kan ju chans eller testa i alla fall, för vi har ju, vet ju Arne, hans bror omkom ju en brand. Precis. Här i Säffle för ungefär 1,5 år sedan. Det var då de här grejerna började hända här. Och jag för mig han nämnde alltså att hans namn var Tommy. Okej. Så Tommy, om du är i den här lägenheten och vill säga någonting till Arne, hälsa han någonting, så har du möjlighet att kunna göra det nu. Om det är du Tommy som är här, kan du gå fram till bordet här och röra den här antennen. Eller bara gå förbi här så ser vi att du är här med oss. Scratch, skrapljud. Det pratade hon om innan. Fick jag på avlysen. Och det är ju sovrummet. Under sängen är det de har hört. Som att någon ligger och krafsar. Ja. Men ska vi köra så här då? Vi lämnar de här två också. Vill jag ju höra ifall de går igång. Det är ju nära. Så tar vi också och sätter ut någonting i vardagsrummet. Mm. Den här känner igen. Säkert det är ju Hello Welcome. Jag kommer rikta den mot... Vänta. Någonstans. Här, köket. Kan du göra det där igen? Vi hörde att du var i köket här. Tommy? Är det du som är här? Rör den här järnpinnen i så fall. Vi låter den vara. Den kanske drar igång mer. Jag går tillbaka hit. Touched. Röra. Stör, säger de. Alltså, touch och disturb fick jag upp på avgörelsen. Ja, kan du röra den en gång till bara när vi står här? Du behöver inte vara rädd för oss. Vem du än är. Jag vet inte vem det kan vara just nu, men du som är här. Eller det som är här. Kan du röra den där antennen en gång till? Vi testar lite teori då. Är det en kvinna som är här? Är det en man som är här? Ahead. Aggression. V. Aggression V. Springer. Är det ett barn som är här? Mörkt. 40. Nu får jag massa ord. Okej. Hitta askan. Är det någonting som är i marken här under den här lägenheten? Kan du röra någonting av våra verktyg här inne som ligger på bordet? Om det är någonting som är i marken precis här. Hello, welcome. Så nu aktiverar 2 stycken PRS här statiskt och den här remfunktionen om någon kommer nära. Så om du gör som jag gjorde nu så kommer du få den att låta. Kan du kasta någonting här inne? När du säger kasta så lät det från golvet. Alltså vet det är ingen ovanför. Ingen ovanför. Och det här ljuden som kommer är som... Tänk här någonstans. Så lät det typ. Men det är ju så mycket som händer. TV:n slår igång av sig själv. Badrumsskåpet öppnar av sig själv.
Sen lite yrsel, men inte mycket så här också som kommer och går. Prova där inne då. Jag ska gå in här igen då. Och som ni märker, det är inte stort här. Utan vi kan ju röra oss ganska snabbt mellan rummen. Prova stå där jag står. Ja. Kan ni göra de här sakerna? Göra ett hål i väggen. Knacka så pass högt och hårt att det går hål i väggen så vi får se det. Så vi vet om att du är här. Och att du verkligen vill förmedla någonting här nu. Nu fick jag bara upp kamera. Får jag kolla lite grann om det händer något med tekniken. Så den individen, den entiteten som gör de här fysiska hålen i väggen, nu utmanar vi det att komma fram till oss här. Tänker igen när vi pratar om kamera. Att om den är intelligent, återigen det som kommer igenom här nu. Vi har ju kameror överallt här. Var det är så här att, ja men ni filmar ju det här. Eller ni, alltså, det inte vill bli dokumenterat. Nu var det en knackning någonstans. Så det är små knack bara, men det är svårt att säga var de kommer ifrån. Det är jättesvårt. Kan du göra så här då? Där. Ute. Jag vet inte om det var vardagsrummet eller om det var i köket. Var det här ute? Ja, här. Bra. Rysning. När du knackade. Du har... Jag vet inte vad det är. Varför rysningarna kommer direkt. Ja, och kolla. Titta på min alltså, gåshud som är när jag går in här. Det är ganska sjukt hur håret bara reser sig rakt upp. Kan du knacka åt oss? Känner du igen den melodin? Reveal Master fick jag upp bara 2 ord. Avslöja mästaren. Vad menar du med det? Säg ditt namn till oss. Kom ner. Vad är det som låter där borta? Jag måste bara kolla. Vad var det för ljud? Det låter som om det är någon utanför dörren. Okej. Jag tar med en spiritbox också ifall vi... Ja. Vi kanske ska testa den Niklas här. Kolla, jag går in och knackar på garderobsdörren. Direkt jag gjorde det cykeln den där. Ja, prova det igen då. Var det du som knackade? Vad var det? Var det du som knackade? Nej, mina var hårda. Sen kom det någonting annat. Det var en do. Och det lät som att det kom i väggen här. Prova en gång till. Vad är det för ljud som kommer efteråt? Det som är här, nu har du ju chansen att göra allt här så vi vet vad och vem du är. Har du kraften att kunna göra någonting för oss? Sätt dig i soffan om du vill. Kasta en kudde. Är det han som bor här, Arnes bror, som är här? Är det någonting du vill hälsa eller säga till Arne? Är det Eva du pratar med? Så gör ett högt ljud någonstans. Jag har väldigt mycket klockor här. Man hör klockljudet överallt. Men det är så intressant ändå. När vi inte är i samma rum och tittar bort och är i ett annat rum så går ett instrument igång. Nu är det ingenting i köket. Nu var det som troligtvis här då som lät. Jag tänker Len hör ju oss när vi är här för vi har ju på ljudupptagningar på vaket också. Ja. Så Len, om du hör oss nu. Jag hör det. Skulle du kunna kolla upp det här området om du hittar någonting här i Säffle kring det här? Om det har varit någonting i marken eller om det här är känt här i Säffle att det händer saker där?
Perfekt. Så är det bara att återkomma om du hittar något. Bra. Det vi har fått reaktion på nu, det är knackningar. Mm. Knackar här. När vi knackar där inne så går den här igång. Vi lämnar det där rummet och gick den igång. Så jag vet inte hur vi ska approacha det. Bara man ska... Men vi har ju kört avlyssning. Ska vi testa... nu sa den bord. Table. På bordet. Så nu ska vi lite kolla. Det är bara frågan om vi väntar lite stund med spiritboxen. Då hör vi inte. Nej, vi hör inte. Är det någon i köket där borta? Kan du röra det som är på bordet? Vet du om att du är död? Ljud uppifrån. Hur kan det vara ljud uppifrån? Det är ingen där. Om du är arg på någonting, kan du gå fram till någon av de här sakerna som vi har, som inte brukar vara här? Ska vi prova en spiritbox för att se om vi får igenom någonting på den? Precis. Vem är det som gör de här hålen i väggen? Ja. Väck. Man. Väck eller vägg? Om du tar all kraft du har. Ja. Och så slår du ett hål i väggen här inne. Jag utmanar dig till att göra det. Vi går in och så stänger vi dörren här. För som det, vi har ju massa hål här bakom också. Kan du göra ett till hål bakom dörren där? Ser du den där svarta dosan som står där uppe? Kan du knuffa ner den? Jo. Säg ditt för- och efternamn till oss. Vad heter du? Känner du familjen som bor här? Ja. Det ser lätt som en ung. Vet du vem som gör de här hålen i väggen? Det är inte mycket som kommer igenom. Nej. Pausa den lite. Pausa igen då. Nu är vi ju här. Kan du göra någonting för oss? Visa din kraft nu för oss. Banka hårt i någon av de här väggarna. Eller har du sån kraft att flytta den här sängen en enda gång bara? Är du fast här? Vill du ha hjälp härifrån? Lyssna nu om något går igång. Jag knackar här igen i garderobsdörren. Ja, gör det. Du som har vält de här stolarna, kan du komma in hit och flytta de här stolarna igen? Jag vill ju så gärna dokumentera fenomenen. Ja. Det är det, alltså man tänker när man kommer till ett sånt ställe där vi har stolar som åker ut, hår som slås i väggarna, bankningar. Och att det händer regelbundet. Man vill ju ändå på något vis hoppas i alla fall. Ja. Att det ska hända när vi är här nu. Om du tar all kraft du kan nu, vi bjuder in dig hit och knuffar det här bordet. Kan du flytta en stol bara lite grann? Bara så här. Har du så mycket energi? Då är ju vält de här stolarna. Stäng av den här.
Sätter den där borta. Ser du de här 2 lamporna som ligger och pulserar här? Om du sätter din hand på en av de här sidorna så kommer det lysa en färg. Så vi kan prata med dig. Du som går omkring här. Som knackar i väggarna. Man är tyst, man lyssnar också. Ja. Man vill så gärna höra de här bankningarna. Inte bara det, de har ju haft kraftningar under sängen. Ja. De ligger och sover som att någon ligger och klör sig på golvet. Mm. Så alla ljud är väldigt viktiga här just nu. Tycker du om när man bankar i väggarna här? Kanske titta ur en annan teori. Mm. Det kanske är något med marken. Alltså, ja, att det inte är kopplat till familjen utan det är någonting här under. Precis. Det är konstigt att de har bott här i 13 år. Mm. Det här startade för 1,5 år sedan. Ungefär i samband när hans bror gick bort då. Men är det någonting i marken här? Har det hänt någonting på den här platsen? Vill du få familjen att flytta härifrån? Det är därför du håller på att slå hål i väggarna. Gillar du inte de som bor här? Eller är det ett rop på hjälp? Vill du ha hjälp härifrån? Om det hade varit en släkting, hans bror som vill kommunicera och ge han något svar. Så borde han väl komma igenom och ge oss någonting nu. Eller så vill han vänta tills han vet om att Eva och Arne kommer att komma hit. Och att han vill ge det då, vi vet ju inte. Eller när mediumet vill man komma här sen. Ja. Det är kanske där han vill förmedla genom. Jag lägger den här i sängen. Så nu har jag lagt ett till instrument där inne. Det är en järnpinne som sticker upp från sängen. Vi har ju satt ut ganska mycket verktyg. Man vill inte ha för mycket heller. Vi vill oftast försöka fokusera så att ett verktyg blir centerpunkten för alltihop. För annars kan den energin få oss att bara springa runt i cirklar hela tiden som vi gjorde i början. Lite grann köket, lite grann här. Men nu har vi, om vi står här nu så har vi nästan full koll överallt. Förutom lite, jag säger inte riktigt köket men. Nej. Och vi har massa övervakningskameror, ljudupptagningar. För det starkaste och viktigaste för oss också, det är att försöka dokumentera de här fysiska fenomenen. Det är de vi vill komma åt. Stå här och få uppleva dem när de händer, det hade ju varit helt otroligt. Men det känns också som att vi måste adressera rätt energi och jag vet inte. Nej, och rätt för så vet man inte om det är kopplat till dem som bor här. Nej, precis. Det är det också, för just nu känns det som att vi inte riktigt kommer igenom, eller det som är här inte kommer igenom på det sättet. Så starkt som de har berättat i alla fall. Nej, och så rysningarna har försvunnit. Alltså, de var där en sväng när man adresserade, det känns som att någonting strök runt. Men det gick inte riktigt på instrumenten. Ska jag prova att lägga mig i sängen? Jag lägger mig på ena sidan här. Jag står kvar här. Ja. Nu kommer Tony lägga sig i sängen där. Får han göra det? Kan du få den där sängen att skaka? Dig bones. Jag får mycket så här gräv. Nej, men det är det jag menar. Ben. Och så find ashes. Hitta askan, precis. Vad menar den? Är det någonting under den här lägenheten? They. They finish. Vadå? Avsluta vadå? Assault. Vad betyder det? Attackera typ. Ja, du får attackera mig när jag ligger här då. Dra i den här sängen och får något skaka så jag vill resa mig ur härifrån. Du behöver inte vara rädd för varken mig, Niklas eller Viktor som är här inne just nu. Utan gör det du brukar göra när de andra, när Eva och Arne är här. Inga vibrationer här i sängen för det är... Oh, statiskt fält här.
Tack, kan du göra det en gång till? Tack! Jäklar vad fort det gick. Var du här precis med mig? Shit, vilka rysningar. Vänta. Vad är det nu? Vad fan var det där? Det var som att någon knackade mig här i bakhuvudet. Jag tror det gick in i stativet, vet. Att det var så här... Tuk, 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 tuk. Du som gjorde det där, kan du göra det en gång till? Det var helt hundra att jag gick in i micken, att jag hängde, du vet. Ja. Jag stod här. Och det var ganska intensivt. Och sen såg jag det här fältet. Kan du göra det en gång till? För kan du gå på kanten av sängen där? Så kommer det där lysa upp, precis som du gjorde nyss. Hur kan det låta från taket? Jag får inte ihop det. Hur kan det låta där uppe? Nej, jag måste bara testa en gång till. Jag la mig här i sängen. Avslöja. Eller avslöjad. Revealed. Så reste jag mig upp. Lyser den lyser nu. Va? Den lyser till nu. Tack! Du är här inne. Son fick jag upp nu. Och vad är det för djur? Varför då? Men gjorde du så här? Det var jag som gick emot. Nej, inte det, utan det var som... Nej, det hörde jag också här ute. Hörde du det? Som... Ja. Stanna fick jag upp nu. Vi är här med dig. Behöver du hjälp härifrån? Kan du gå fram till den här nu som ligger på sängen? Lys upp den ordentligt. Kan du göra det en gång till du precis gjorde här? Att du lyste upp den här, att du stod där. Tommy, om det är du som är här, bror till Arne, kan du gå fram till den här på sängen nu? Okej, vi lämnar det här rummet då. Hjälp. Help. Och som märker, det är ju svårt. Lite grann där inne. Det var intressant ändå. Just så här, jag har ett instrument till. Vi lägger det på sängen också. Det här är en prototyp som vi har. Jag lägger den här, tänkte jag. Och det är samma sak här, grönt eller rött. Så om det är något som passerar den där strålen, så då vet vi definitivt. Så du som brukar röra dig i sovrummet, kan du gå och ta i den där pyramiden jag la där? Om du är i sängen där, kan du röra det där blå pulserande ljuset? Få den att lysa rött om du vill att vi ska ut härifrån. Få den att lysa grönt om du vill ha kvar oss här inne. Testa en ghostboxa. Testa och se om vi får någonting inom det. Jag skulle vilja höra den här individens namn. Och rösten skulle jag vilja höra. Om de vill nu säga något till oss. Mm. Och ghostboxen funkar ju som spiritboxen. Det kommer brusa lite grann. Låt det avlösa några där. Hör du det här bruset som jag har här? Om du kommer nära mig så kan du prata med mig. Rör dig i din namn. Mm. Är du säker? Nej, jag stod så här. Vad kände du? Känns som du kanske fick det på film, men jag vet inte om jag rörde i dig. Det är som att du tog. Nej, jag stod så här. Du rör inte mig. Det andra gången, jag sa inte det förra gången, men då pirrade det till som att någon var här under tröjan. Det är bra, rör oss om du vill. Ta våran energi, gör grejer. Vi är här för din skull. Du kommer att få hjälp härifrån.
prova att gå runt med den här nu då. Den är energin som har knuffat stolar. Du påverkar han som bor här väldigt mycket. Han känner sig väldigt trött. What? Ingen aning. Det där var som flera igen. Sa den iväg? Vi kommer inte gå härifrån förrän du säger vem du är. Säg ditt namn till oss. Familjen vill veta vad du heter. Det var en kvinna där. Jag vet inte vem det är. Här. Men är det barn som är? Har du dött på den här platsen? Ligger din aska under det här huset? Vad är det? Spring. Spring, lätt. Spring. Vi kan inte springa härifrån. Om du knuffar ut en stol till oss är du snäll. Det kan vara ordet håll käft, men det är säkert. Gå. Det var gå. Det går om du drar ut den här stolen. Flyttar du på stolen så går vi härifrån. Jag tyckte den sa Arnes. Arnes. Vem är det som gör de här hålen i väggen? Gå bort. Hör du mörkt där? Ja, vi kommer in här istället. Står här. Vi kommer inte gå. Nu går vi in i den där strålen. Vi kommer inte gå. Du sa gå bort och vi kommer inte gå bort. Vem är du? Varje gång jag pratar så kommer vi. Ser du den här? Kan du sätt handen på den här? Varför? Det är ett barn. Ja. Eller är det barn? Det är barn som säger det. Det är barnet som är här. Kan du komma in och leka med oss här? Kan du få den där att spela, den som är uppe på byrån där? Om ni ber. Snälla spela på den som är på byrån där. Jag ber er så snällt jag kan. Sätt handen framför den. Så ni spelar. Aldrig. Det är det här också, man vet inte, alltså det kommer jättemånga konstiga ord. Det smällar överallt, jag fattar ingenting. Det känns som att vi kommer inte längre. Inte med det här. Som det nu känns som att det är helt stopp. Jag vet inte om vi ska ta hit familjen, att de får komma här och vara här. Tillsammans med oss och gå runt. Ja, vi testar det då. Och se om vi kan, eller kommer du på någonting mer som vi inte har provat? Nej, vi försöker kommunicera. Vi får se om det drar igång när de kommer. Om det är de som har sakerna med sig. Eller hur? Ja, då är det dags igen tänker jag. Nu är ju Eva med och Arne. Får vi se om det händer lite mer saker här nu då. Precis, för det är ni som upplever de här fenomenen här. Med hålen i väggen, knackningar och alla de här galenskapen som händer. Mm. Ja. Vi fortsätter och sätter vi igång. Nu ser jag inte vad du har den i klass. Det är en
rörelsedetektor. Precis, och den här låter ifall någonting går framför den. Så jag sätter den mot soffan här faktiskt. Så om någonting går förbi. Och så drar vi igång den här. Så kommer vi visa med rött och grönt ifall det är någonting. Så nu har vi ju de som bor här med oss. Är det någon som vill komma in här nu och prata med oss, så finns det massa olika typer av verktyg som ligger här. På sängen eller på bordet eller ute i köksbordet där. Är det någon som är här tillsammans med oss nu? Som vill kommunicera? Kom nu. Kom nu och visa det här till oss nu när vi har alla samlade. Det finns mycket energi att ta av här. Vi får göra en knackning i väggen. Jag vill inte. Nej. Jag knackade lite i garderoben, då gick ett instrument igång. Ja. Det är som att, så där får du inte göra, det är jag som ska göra det typ. Eller något sånt kändes det som. Ja, det stämmer alltså. Det är det som... Kan du göra så? Det är kraftceller. En smart den, tror jag. Ja. Men det var lite grann, vi hade, när vi var i ett rum, då hörde vi någonting ut i annat rummet. Ja. Och så gick vi till det rummet och gick in igen, då hörde vi någonting i ett annat rum. Det var som att det flyttade sig lite grann. Men inte jättetydligt. Vi ska se om det händer mer när vi... Ska vi Niklas gå in i sovrummet bara, för här upplever vi väldigt mycket. Ja, Stäng pyramiden bara. Ja. jag är mest där. Ska jag stänga här bara. Och Eva är också så. Så nu är vi här. Precis, nu är vi här inne. Kan du banka i väggen? Så vi får höra när du bankar i väggen. I den här väggen. Smäller ute. Då är det smäller ute. Nu är det där istället. Ja, det är så lite här från... Känner igen det ljudet? Är det så det där brukar låta, att det smäller? Ja, Liten sån här smäll. jo, men ibland har det varit högre då, men det är ju... Ja. Nu alltså dagen som var nu före, 14 dagar sedan, då det var något sånt Mm. svagt liksom. Kan du flytta den här sängen? Du har ju kunnat flytta och fått den att skaka. Kan du göra någonting sånt? Kan du komma in och sätta din hand framför den här så den låter så här? Kan du röra någon av de här sakerna vi har här inne? Är det några barn som springer här inne? Tycker om att busa. Kan du gå fram till den här som ligger på sängen och röra den här järnpinnen som sticker upp? Eller är det någonting i marken här som vill förmedla någonting? Kan du röra de här sakerna då? Vi fick upp det här med kamera. Om det är någonting med det att göra. Att nu filmar vi ju också. Ja. Det blir lite ändå att okej, vill den inte dokumenteras? Jag vet inte riktigt. Om du är där ute och går, kan du gå fram till det bordet där? Där det blinkar lite grejer. Och så rör vi den när du är snäll. Ska vi prova att gå till köket då? Prova det. Vi lämnar kvar här. Jag slår igång det där sen nu då. Ja. Går vi till köket och ser om vi kan få igenom något. Jag, Ja, det, jag ska gå lite Det var, nära. jag råkade gå förbi instrumentet här va. Och så ställer vi oss lite. Tony, Ja, den började här och den lyser. vilken? Kom. Kom. Så titta. Nej. Ja, jag tror vi fick det på vaket. Lyfter den här pyramiden upp? Ja, och både status och REM-funktion gick. Båda två? Ja. Precis när vi gick ut, vände jag mig om så började den glöda och så. Så bra, för med oss ut här nu då.
Så går vi till köket, ska vi prata med dig där. Men det är lite typiskt att det är efter i rummet vi lämnar. Ja. Där. Vågar sig då. Exakt. Du som har pratat med oss tidigare, kan du komma in hit och prata med oss igen? Vem är du? Säg ditt namn till oss. Någonting du vill hälsa dem som... Får den gå bort? Sa han det? Någonting du vill hälsa? Hej, hej. Vem är du? Känner du oss? Varför bankar du i väggarna här? Banka. Banka? Det låter som ett barn. Jag vet inte, jag Får inte ihop det. Vad vill du? Nu vill vi att du kommer in hit. Och så säger du ditt namn högt och tydligt. Det lät väldigt långt. Jag skulle inte vilja säga, det lät lite som långt här, Tommy, men jag vet inte. Jag frågar, om det är Tommy som är här? Säg ja i så fall. Är det någonting annat som är här? Som har med den här marken att göra? Säg då ja ifall det är så. Ja. Ja. Det är någonting annat. Starkt. Är du begravd under det här huset? Är din aska under det här huset? Lenny, har du kollat upp någonting om platsen här? Ja, jag har fått fram att det går en gammal pilgrimsled utanför här. Kan det stämma? Alltså det är en led här? Okej. Ja. Är det någonting mer du har fått fram om platsen? Inte mer än att det finns en kyrkogård också ungefär 1,5 kilometer härifrån. Det stämmer också? Ja. Efter den här smala vägen som... Ja, det är så? Bra, tack Lenny, det var jättebra. För jag tänker lite grann det vi har varit inne på här nu. Vi får det här med aska, vi har ben, gräv och nu frågar om det är i marken. Då kanske vi har en liten linje att gå på. Det kanske inte är kopplat just utan det är till er i det här fallet. Utan det kanske är någonting som är i närheten här. Men om det är någonting som är i marken som vill göra sig påminna att de är här. Kan du röra vid någonting här inne? Har du följt med något föremål i den här byggnaden hit? Så svårt för vi får inte riktigt ut vad det är. Nej. Jag håller på lite, vi har lite teorier men vi får inte responsen på det att det är så. Inget. Nej. Men vi gör så. Vi tar in Vilma. Ja. Och sagt, hon har ju ingen aning om vad som har hänt här ikväll. Så får vi se vad hon får fram. Om hon får fram någonting mer och eventuellt då kan få bort det som är här också. Hej. Hej, Vilma. Arne. Trevligt. Vilma. Eva. Trevligt. Spännande.
Ja, välkommen hit Vilma. Så vi har ju gått runt lite här. Och tänker att det är din tur att få känna in och se vad du får till dig. Så att jag hänger med egentligen och bara har med mätare ifall du får någonting som händer, så kommer jag mäta lite EMF. Men du får göra jobbet här och försöka se vad du får till dig. Ja, vad spännande. Ska vi se. Jag vill nog faktiskt börja med att gå rakt in här i allrummet, ser det ut som tv-rummet. Ja. Jag får faktiskt en första kontakt här. Och då så ser jag som en gestalt av en äldre herre som sitter i den där fåtöljen. Och han sitter precis som fåtöljen är riktad. Alltså att han bara... Ja, men han sitter och tittar rakt in så här i tvn. Och han är här för att egentligen hålla koll och vill vara nära er. Så att jag kopplar det att det är någon anhörig mer. Att han vill liksom ha koll och han sitter här och bara vill att det ska vara lugnt och väl för er. Och han har ganska tydlig energi och han visar att han har försökt kontakta er genom att han har påverkat elektroniken. TV-apparater, att han har slagit på tvn eller höjt ljudet och liknande. Och slår på tvn på natten. Jag ska försöka kolla på vilket sätt som jag flyttar mig lite hit för att känna vilken typ av anhörig det här kan vara. Jag får in ett namn och det behöver inte vara det här namnet, men det kan vara liknande. Och jag hör som Ane i namnet. Och det kan vara att bokstäverna AR till exempel är med i namnet. Men det är Ane i alla fall. Och han känns lite äldre, kring 80 år som han visar sig. Och jag kopplar honom mycket till dig, att det är dig som han tillhör helt enkelt och som han vill vara nära. Men han är en god energi. Han säger att han vet att ni vet om honom, eller ni har känt av hans energi här. Och särskilt just här i soffan, att till exempel om du har varit här själv i soffan så har du känt att du inte riktigt är helt ensam. Och det är inte meningen att skrämma, säger han, utan han vill bara visa sin närvaro av ren kärlek. Men det man kan göra då, det jag gör med anhöriga och de som är vänliga och bara vill vara här av kärlek, det är att jag tonar ner dem lite. Men jag tar inte bort dem helt om det är familjära band. Ska se. Men frågan är, jag tror jag nog vill gå vidare lite först. Så går vi tillbaka hit utifall han vill visa mig någonting mer. Om det känns okej? Ja, då vill jag in här. Här så får jag ganska snabbt in en kvinna, och den här kvinnan tillhör dig. Och hon visar som att hon står mot garderoben så och viker ihop och viker lakan, och det ska vara fint och det är så viktigt för henne att det ska tvättas rent och vara fint så. Och hon har varit med er, hon håller sig liksom här just för att när hon levde så var det viktigt för henne att sy upp gardiner och som jag sa vika lakan och att det liksom... Svärmor då? Ja. Jag tänkte precis säga någonting morhållet. Så att det är nog garanterat din svärmor. Jag ska kolla om jag får något namn. Så ser vi om vi kan bekräfta det också. Då får jag får fortfarande ordet mor, alltså som att det är lillemor eller... Ja, lillemor eller... Nej, jag stannar nog på lillemor. Det känns som... Det... Lillemor? Ja, det är lillemor. Jaha. Ja. Nej. Inte det heller. Nej. Men det är, jag får in det namnet. Men jag kopplar henne fortfarande till att det kan vara svärmor. För att hon gör sig väldigt, alltså hon är nästan, jag känner att hon är här nu. Och hon vill vara dig nära jättemycket. Och hon visar en koppling till dig. Och som sagt att hon organiserar mycket här. Och hon vill också bara ha koll. Och just den här kvinnan och mannen där ute, de vet inte om varandra. Nej. För de är på olika frekvenser.
Så att de känner inte av varandras energi. Ja, nu känner jag mig dragen till köket. Så jag tycker att vi går ditåt. När jag kommer in här i köket då är det som att en liten kompakt energi springer mellan mina fötter. Som en hund eller katt springer och stryker sig och går emellan. Så. Väldigt nyfiken, social. Och jag känner den typiska djurenergin som medium kan känna. Vi känner skillnad på människor och djur då, vilken energi. Så att väldigt glad, antingen hund eller katt. Jag kan faktiskt inte se eller känna in vad för typ av djur. Men väldigt glatt djur, gillar att hoppa upp på stolarna. Och det här djuret har en koppling till er två tillsammans. Om ni kanske tidigare har haft ett djur som har gått bort eller att ni har behövt tagit bort. Det är många år sedan det. Ja. Vart vill jag gå in? Har vi varit in här inne? Det har vi inte, va? Nej, då går vi in här. Det här kändes spännande här inne. Och här inne så är det en väldigt tydliga energier, ska jag säga. Det är flera jag får in här. Först så får jag in en man och han visar sig, han luktar lite sprit. Som att han hade lite alkoholproblem och var lite aggressiv. Och hans energi visar sig också så att han faller in och oj, jag ska synas och jag ska höras. Och han gör mycket väsen här. Jag tycker det stämmer på din bror, men... Och han dricker mycket, han är ju så gott som alkoholist. Bråkig var han. Ja, han är väldigt bråkig när han dricker och så. Men den här mannen som stövlar in så, jag har lite svårt att tyda vilken typ av connection han kan ha till er. Men det jag vet är att han är ingen okänd utan han har en koppling till någon utav er. Och han är här helt enkelt för att han behöver hjälp att föras över till ljuset. Han tycker han gjorde mycket fel när han levde och han är rädd att när han går över så hamnar han i helvetet och därför så vågar inte han gå över. Så att han vill be om förlåtelse och vill ha hjälp att bli född till ljuset. Ja, det påminner ju med spriten är ju den. Ja. Han var ju så gott som alkoholist. Är det din pappa? Bror? Ja. Okej. Ja. Och han var ju ganska stökig också. Ja. Men jag tänker att jag försöker tona bort honom. I och med att det är en anhörig då så jag plockar inte bort helt men det kommer bli jättelugnt när han försvinner. Så. Och jag gör det på en gång nu så att vi ska kunna fortsätta i resten av huset. För att annars kommer han vara hela tiden och störa. Jag ska se om han har någonting sista budskap att säga. Ja, sista budskapet är till dig då. Det är att du ska tänka på hållningen, säger han. Du ska inte bara för ryggproblem så, utan du ska visa att du är man. Du klarar det här och du ska vara rakryggad och så. Och inte liksom, han säger att du ska inte vara någon ynkrygg och gå så här, utan nu får du visa att du är mannen här och att du tar över efter mig nu, säger han. Så det är hans budskap till dig. Är ni okej att jag tonar bort honom lite grann? Ja, vad bra. Då ska jag ta in lite ljus och änglar här. Sådär. Nu tror jag att nu känns det. Jag såg honom gå iväg och jag visade ljuset och förklarade att det finns inget helvete utan han kommer få hjälp där på andra sidan och få den kärlek som han behöver. Och han har också fått sitt budskap igenom och visat att det är han som har varit här helt enkelt. Så att förhoppningsvis så blir det mycket lugnare, just den passiva och intensiva energin. Nej, jag kände faktiskt skrubben där. Alltså jag känner en energi
som liksom gömmer sig, eller vad man ska säga. Så fort jag kommer nära så är det som att energin ställer sig bakom något och liksom är lite skygg. Så att jag ska försöka se. Det är en liten pojke som jag får in som är ungefär så här lång. Väldigt busig så. Och nu så fort det kommer in en medial person här, för han känner ju att jag kan kommunicera, då vill han sätta igång och busa med mig. Och det är därför som han gömmer sig och springer omkring här. Och den här pojken, han är lite vilsen för att han letar efter sina föräldrar. Han har inte riktigt gått över till ljuset för att han behöver den länken. Jag behöver få dem att möta varandra så att han leds in i ljuset. Men han har sprungit här väldigt mycket på vardagarna, fram och tillbaka. Så att jag hör i huvudet att man har hört såna här små spring. Och han gillar att möblera om i hyllorna och välta lite grejer så. Och det är för att han busar helt enkelt. När jag frågar om hur han dog så känner jag brandrök. Och det kan ha varit att han har brunnit inne eller att han har blivit bränd på något sätt. För jag känner väldigt mycket brandrök runt honom. Och så visar han brännskador på kroppen. Jag tog ju bort där. Sen hade vi ju energin här också som jag ska försöka tona ner. Så att nu kommer väl jag egentligen bara gå runt där vi har varit. Våra förväntningar av huset i Säffle var stora. Efter allt som familjen berättat, dokumenterat och fått uppleva. Tänk om vi för första gången skulle bevittna ett kraftigt poltergeistfenomen som till och med hade sån kraft att kunna slå hål i väggar. Intressant var att se hur mediet Vilma arbetade. Hon fick fram mycket som stämde in på Arnes bror Tommy som tragiskt omkom i en brand. Det ska bli spännande att se om det blivit lugnt efter att Vilma hjälpte energierna över till andra sidan som fanns kvar. Men frågan är om det blivit helt lugnt. Eller om de krafter som är kvar i huset och orsakar fenomenen ser ut att ha gått över till andra sidan. Eller ligger vilande för att komma tillbaka med full kraft.